Jag har stor passion för hästar och fick som liten flicka en liten islandsponny som vi hade väldigt mycket roligt med. Och efter några år så gick hon bort i tarmvred och det var faktiskt upptakten till att jag då redan då bestämde mig för att bli veterinär. Och sedan när jag hade jobbat som veterinär några år så kände jag att jag drevs till att få mer svar och att frågorna skulle bli mer intressanta om man kom djupare och djupare ner på dem. Och därför så blev jag forskare. Jag heter Eva Skiöldebrand och är professor i allmänpatologi. Jag arbetar med sjukdomen artros på häst som är en av hästens vanligaste sjukdomar och som ger upphov till hälta och smärta. Och det är en kronisk livslång sjukdom som idag identifieras eller diagnostiseras ganska sent i sjukdomsförloppet. Och målet med min forskning är att identifiera klyvningsprodukter från protein som vi kan detektera i blod, det vill säga biomarkörer. Och som innebär att vi kan ställa en diagnos väldigt mycket tidigare än idag. När hästen får sin ledinflammation så kan den inte prestera och den kan inte tränas och tävlas. Kan vi identifiera sjukdomen tidigare så kan vi också utveckla läkemedel som innebär att vi kan hämma sjukdomen eller att den stoppar upp. Vi kan också utveckla mer individuella träningsprogram för hästen som kanske innebär att den inte utvecklar ledinflammation i så stor grad som idag. Målet är ju att hästen ska kunna fungera som en atlet utan att bli halt och få smärta i leden. Att forska är som att driva ett komplext detektivarbete. Man får små pusselbitar lite då och då som man sen ska sätta samman till mera komplexa scenarion. Och det är oerhört spännande och gör faktiskt att man blir glad varje dag man går till jobbet.